Riders ready. Watch the gate. Inte vänta som hjälp på någon igen. Det är som ni ser själva, det är helt omöjligt att avgöra trafik när vi kommer ut efter första kurvan. Det är många som vill in i finalen. Det är bara så det ser ut. Joel tror jag har en litet dödtapp nu. Han har 2-3 förare efter sig som ligger och jagar och hungrar efter 2 platser. Joel går ut på nästa raka. Linus ser sig lite på här. Han är kamp på 3-4 platser. Men just nu som Kasper har den riktiga 4 platsen. Han är uppvaktad av Ida tror jag. Som ligger där och försöker knyta bort den otroligt viktiga 4 platsen. Det ser ut som att det blir Kasper som har sista viktiga finalplatsen för Ida som får åka till.